Hej och välkomna! Nu blir det ett nytt avsnitt av mina tips och tricks. Idag kommer vi gå igenom backhands. Och inte bara en backhand eller två backhands, utan tre backhands. Så dels så kommer vi ha den här normala stående, många använder just den. Sen kommer vi ha slicen. Det är mitt favoritvapen av alla. Det är till och med det slaget som jag anser mig vara bäst på i hela världen faktiskt. Och sen har vi reverse backhand när vi kommer, lägger racken åt fel håll och drar igenom. Får väldigt mycket spinn där. Och jag kommer ju självklart gå igenom varför vi gör de här olika övningarna här borta. Så häng med! Då går vi igenom de här backhandsen då. Vi kan börja med den här traditionella, vanliga, klassiska backhanden. Varför vi inte använder den så mycket rullstol? Är för att vi kommer ut där och stolen åker åt fel håll. Ser ni där? Stolen åker utåt, men vi vill ha kraften framåt. Använder vi däremot reversed trycker så kan vi fortfarande ha kroppen och tyngden och kraften framåt. Så det här är den största. Skulle man använda den traditionella, då blir det att man åker mer in mot banan och nästan blockar den, va? Och då kan man använda den kraftfull. Men om det gäller att vi åker framåt nätet sen oftast, eller är väldigt snabba tillbaka om vi ser att den inte blir så bra. Sista, min favorit, är slicen. Den kan man verkligen vara en riktig spelförsörjare. Du kan använda den i ett offensivt syfte och du kan använda den i ett defensivt syfte. Exakt hur du vill egentligen. Och den kan du spela i stort sett från vilket håll eller vilken vinkel, eftersom den är så pass enkel då. Som ni ser här hur slicen ser ut, så trycker jag igenom den, va? Verkligen ligger på bollen, försöker ha tyngden långt framåt. Även få tillbaka vänsterarmen där när det går, när jag har verkligen tiden på mig. Och trycker igenom den, va? Så här ser den ut. Bam! Det där är en absolut bästa sättet. Och du kan även komma ännu lägre om du vill. Det som är så bra i rullstolstennisen är att vi kan använda två studsarna. Så du kan dra ner lite på farten i slicen också. Så att den blir ännu lägre på andra studsen. Och så sätt tvinga motståndaren och lägga ett helt annat slag så att du får ett enklare slag nästa. Så det är den. Den går att variera väldigt bra. Det går även att göra den här höga så att de får verkligen tänka på att sätta farten på bollen själv. Så den är bra på många, många olika sätt. Och här var ni då. Så kommer man verkligen försöka få spela mitt. Oj. Här får ni se hur en vanlig backhand ser ut. Den blir svår där. Man kommer långt, långt ut. Här har ni försöka komma in i bollen hela tiden. Så att du har tiden med. Annars blir det svårt att tajma den riktigt och stolen kommer gå åt fel håll. Så här gäller det att man kommer rätt. Men kommer du rätt så kommer du kunna ha en stor fördel av att kunna attackera bollen. Och trycka tillbaka motståndaren. Och även kunna, samma där, spinna, loopa upp den ganska mycket om du behöver det. Men framförallt så är det är en attackerande slag för oss som sitter i rullstol då. Här. Och nästa slag, det blir den här reverse som vi tänker på. Jag tänker att Peter kan få välja lite höga, låga och lite sådana saker, så får ni se lite olika. För den ser inte exakt likadan ut beroende på de olika lägen då. Så kan vi få se. Här kommer en hög. Trycka igenom den med mycket spin. Kommer lite lägre. Det kommer helt fel. Sorry. Här kommer nästa. Trycka igenom den. Högt och fint. Och en låg då. Då kommer jag fel igen. Kommer en hög. Trycker vi. Och här kommer en låg. Ser ni? Jag ligger nästan bakåt med stolen där. För att verkligen kunna få maximal spin. Så här kommer en låg. Trycka igenom den. Och här kommer en hög igen. Den kan man helt plötsligt, en sån här hög kan du vara offensiv på. Som du inte skulle kunna vara med en vanliga, normala backhanden. Så det där har du också en fördel med just den här backhanden då. Vad som sitter i rullstol. Oj, oj, oj. Den sticker. Och där kan vi trycka igenom bollen. Så
den här också är en fantastisk hjälpmedel till mycket av den här. Om Peter tar och drar ut någon lite mer pressad långt ut, så kan ni få se på en till. Att vi trycker upp den. Vi skapar massor av tid att komma tillbaka in mitt in i banan genom att kunna trycka upp den med mycket hög spinn där. Och forcera motståndaren bakåt så att vi får mer tid till nästa slag. Så det är lite sådana där saker som också blir väldigt speciellt med den där i reversed backen. Och därför vi använder den väldigt mycket. Är det. Det tycker vi att vi har vårat för idag. Så jag säger tack och adjö, så ses vi en annan gång.